Välkommen till Gunsons lilla vindröna. Idag kör vi fluga nummer 2. Lite förslag på flugor tar vi gärna emot om ni vill se något speciellt vi ska vinda. Idag har vi fått hitta på något alldeles eget själv. Och idag blir det boobies. Nu kör vi. Idag ska vi binda en boobie. En vintervariant som jag gillar. Jag fiskar faktiskt uteslutande med nästan 2 varianter på boobies. Den här är en. När det är kallt, trögt, då är den bra. Den andra varianten är en olivvariant som är flicklända. Men vi kör igång. Vi ska försöka binda en sån. Vi börjar med kroken. Där har vi en kamazon. B983 i storlek 6 väljer jag. Den är wide gape. Brett gap, stark krok. Skitbra just för boobie. Finns nästan ingen flugfiskekrok som är lika bra för boobie tycker jag. Fogcylinder har jag klippt till i en lite lagom storlek så det funkar. Den ska jag trä i mitten på kroken här nu. Så jag trär i här, det är svårt för er att se på kameran här. Men jag sätter i den så här och trär den igenom. Så den sitter i centrum på kroken så här. Och sen så sätter jag fast den istället. Där sitter den nu. Vit bindtråd, kör vi. Fäster upp den här. Linda bak en liten bit här. Klipper av. Ungefär halva kroken. Linda med tråd under där. Och sen fram tillbaka. Tar fram mitt superlim. Så det ska sitta riktigt ordentligt. Lägger på ett par droppar bara där uppe på. Inte för mycket, då får man justera lite. Trär över. Fomcylindern ända fram till ögat. Tar min bindtråd, går upp i centrum på ögonen där. Och sen så gör jag en liten 8-linning här då. Fram och tillbaka här. 8, 8, 8. Och förhoppningsvis har den hamnat rätt så mycket i centrum. Och där sitter ögonen. Ögonen kommer sitta där längre än vad fomen håller, vågar jag lova. De släpper aldrig, de snurrar inte och alltihopa. Därför gör jag på detta viset då. Så nu sitter de stenhårt där. Marabou ska vi använda. Och jag har rensat en fjäder lite grann. Så här. Så nu tar jag av ett litet fluff på den här. Det är några centimeter. Jag rycker av från stammen bara. Den är väldigt fluffig, fastnar överallt. Eller så är det superlimmet, jag vet inte. Får ut det så här en bit. Tycker det är lagom. Mäter ut, för jag vill ha ungefär som halva... 1,5 kroklängd, lite drygt så här. Nyper den så, byter hand. Håller jag tag för då vet jag att den blir lagom lång. Fäster in den här. Kör ett par varv. Drar åt lite grann. Sen byter jag och tar den här bunten och håller tag i den. Och så tar jag tråden och så lindar jag den framåt. Ända fram till bobögarna. Hela vägen fram dit. Ta tag i det här. För det ska utgöra kroppen nu på flugan. Lindar det framåt. Det blir ungefär 2-3 varv bara. Det är inte så mycket krok kvar här. Fäster upp den här med tråden. Drar ett par varv bakom och så tar jag något framför. Nu vet jag att det sitter stenhårt. Går in med min sax. Klipper av den där. Och vi har rensat upp lite. Skulle kunna gå fram nu direkt och avsluta. Så är liksom en väldigt enkel boobie färdig. Men jag gillar lite flash och grejer. En liten hotspot i den här färgen. Det är salardubbing, du kan använda vilken dubbing som helst. Den här är lite UV, det är man ju lite förtjust i, så det kör vi. Jag tar fram lite dubbing. Man tar fram en liten klick som jag tycker är ganska lagom. Det är en väldigt långhårig dubbing här, så jag ska frisera den lite sen här. Vi gör en dubbingloop, som vi gjorde på förra flugan också. Vi gör den några centimeter lång, det ska inte vara allt för lång. Låser den med ett par varv. Låter fortfarande kroken eller tråden hänga kvar här nere. Tar min dubbing twister. Håller upp så här. Och så kör jag i dubbingen som jag har. Så här, och så spretar jag ut den lite grann. Nu vet jag att den här dubbingen är så jävla lång. Så redan här så kan jag frisera den lite. Så där som jag har gjort där. Eller så kan man linda den först och så kan man frisera den efteråt. Så blir det. Sätter vi spin på det här. Så att allting sitter fast ordentligt. Sen lindar jag den här framme. Det blir som ett hackel här framme då. I och med att ögonen pressar det här lite grann bakåt. Så det blir spretigt och schysst. Precis framför ögonen.
avsluta det med att binda av den här då. Fäster upp den. Klipper av dubbingloopen. Rensar undan. Nu ska jag bara göra en avslutningsknut. Då följer man med där man har lindat innan fast på obögarna. Lindat ett par varv framför vid ögat. Gör ett par halvslag. Eller som jag då, tar min whip finish och så gör jag en avslutningsknut där. Klipper av och där är flugan färdig. Rosa vit bobby. Stekhet. Lite UV. Nästan så nära fångstgaranti man kommer. Lycka till!